dagen innan. Hej, jag heter Filippa Granlund. Jag är 16 år gammal och kommer från Gotland. Alltså det bra med att bo på Mogård är ju, alltså det är väldigt... väldigt fridfullt där, alltså det är väldigt tyst och man kan skrika hur mycket man vill och sjunga hur högt man vill. Hej då mamma. Hej då Filippa. My love. Alltså det sämre med det är ju att det känns lite isolerat typ. Alltså man kan inte ta sig vart man vill, när man vill. Nu är jag och Pauline på väg till båten. Man måste liksom tajma skjuts med mamma eller min syster eller pappa liksom. Och det går inga bussar där heller, så det är lite så tråkigt. Kan jag få sminka dig? Nej, Pallen. Fan, eller? Vadå då? Kommer in liksom till juni. Känner ni? Alltså jag personligen längtar ganska mycket efter att bo i storstan, Stockholm eller alltså någon större stad. Jag vill vara vart det finns massa människor, affärer och vart det finns liksom tunnelbana, liksom bara det. Är bara, ja, sjukt för mig typ, lite grann. 58-43, Filippa Granlund. Jag känner att jag är väldigt nervös nu och det kommer förmodligen bli värre när jag kommer gå in till juryn liksom. Men jag är väldigt peppad och jag hoppas att jag kommer kunna kontrollera den nervositeten. Tjena, mitt bena. Vilken energi. Tack. Varsågod. Ja. Jättemärk. Vad heter du? Jag heter Filippa Granlund. Jaha. Ja. Ja, var kommer du ifrån då? Jag kommer från Gotland. Vad gör du på Gotland då? Ja, jag vet inte. Vad är det? Jag sjunger kanske lite på Gotland. Ja, jobbar inte med Gotta. Vad sa du? Jobbar du med Gotta? Så kan vi inte hålla på. Nej, jag vet. Vi kan ju det. Har vi kommit in i någon konstig... Jag vet inte heller vad det är. Vi får komma ur den här bubblan. Nej, kör igång nu. Okej, ja. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, and some just want everything. But everything means nothing if I ain't got you. Tack. Tack. Yes! Jag tänkte så här, hon säkert tror att det kommer brista på sången nu när allting var så underbart. Men det gjorde det inte. Nej. Det var mycket härligt. Tack. Ja, men alltså, jag är väldigt mesmerized av hela din liksom karisma och utstrålningen. Oh, och, alltså, du är ju verkligen en energi, jag vet inte vad. Tack. Men, konstigt nog, Alexander Kronlund, kan du tänka dig? Vad? Jag håller inte med. Nej. Det är faktiskt, jag är själv förvånad över... Tycker du att den är sången svag? Ja, alltså, det följer inte mig i smaken. Ja, nej. Jag tycker det var så lekfullt och härligt. Maggie, tycker du inte att det var härligt? Okay. Men du vet att ibland så tycker jag att någon kommer in och tar ett rum för mig. Och gjorde jag verkligen. Och jag blev exakt förtrollad. Förtrollad, säger svenska. Förtrollad. Man känner så här, oj, vad är det för roligt här? Blev jag bländad av det mer än jag blev bländad av en sångröst? Ja, får se åt vilket håll juryn kommer att luta. Blir det ett ja eller ett nej? Det får vi se om en liten stund. Men vad tycker du? Gå in på vårt Instagramkonto i pausen och säg din åsikt. Så får vi se hur det går när vi kommer tillbaka. Vi ses om en stund. Jag tänkte så här, hon säkert tror att det kommer brista på sången nu när allting var så underbart. Men det gjorde det inte. Nej. Det var mycket härligt. Tack. Jag håller inte med. Nej. Alltså, det följer inte mig i smaken. Ja, nej. Ibland så tycker jag att någon kommer in och tar ett rum. Blev jag bländad av det mer än jag blev bländad av en sångröst? Ja, det blev jag. Okej. Men jag tror det behövs
lite till övande bara. Ja. Det jag märkte det när du ska sjunga P, så som P. Ja, det är väldigt hårt och du håller igen lite. Ja. Du tar det på käken där. Ja, jag vet. Ja. Jag tror att det hindrar dig, det här med käken. Okej. Okay. Ska vi rösta då? Ja. Ja. Vad har du landat i, Bagge? Att du har en förtrollande personlighet, det kommer alla se som tittar på det här. Men då ska du också förtrolla med rösten. Ja. Och tyvärr så är jag inte lika såld där, så det blir ett nej från mig. Okej. Okay. För mig blir det nej. Okej. Okay. Ja. Och det blir nej från mig. Okej. Okay. Ja, du hade faktiskt fått ett ja med. Okay. Du får ett ja. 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 Tack. Ska du ha, Filippa. Ja. Tack. Hej då. Den här energin kommer vi leva på ett tag. Ja. Och jag kommer sakna den. Jag kommer bli så jävla sur. Jag är verkligen besviken på att Filippa inte gick vidare. Jag trodde verkligen på henne. Men du är jätteduktig ändå. Tack. Men ibland är vi inte överens, Jörgen. Då kan det gå så här.